just ett tema. Nu kanske det är samma tema som det har varit på de andra plattorna också. Jag kommer ihåg att Jerker och vi hördes på telefon och så sa han, ja men vad är det för typ, är det en skilsmässoplatta? Och det är det ju, det är en separationsskiva. Och plattan ska ju heta Jag går nu, så det säger väl en del om vad låtarna handlar om.